Det lackar mot påsk, men innan vi börjar måla våra ägg och dricker ohälsosamma mängder med påskmust så tänkte vi beta av en sista fredagspanel. För alltid. Vi hade ju faktiskt tänkt att vi skulle ha hattar. Ja, som en form av avskedspresent. Nej, jag skojar bara egentligen. Det är en helt vanlig fredagspanel, men det är en påskpanel också samtidigt. Absolut. Ja, och vi hoppas fortfarande att vi ska slippa göra det framför den här väggen. Vi säger hela tiden att vi ska göra någonting nytt. Och vi har faktiskt någonting nytt som vi ska visa upp. Om våra leveranser kunde komma i tid någon gång. Men det är på G i alla fall. Och vi är väldigt, väldigt nöjda över hur det fortskrider i alla fall. Jo. Detta projekt. Inte för att kanske de som sitter på andra sidan kameran kommer se någon enorm jättestor skillnad. Men för oss är det väldigt bra. Ja, för oss är det väldigt bra. Och det kommer underlätta vårt filmande väldigt mycket i alla fall. Precis. Ja. Och med det sagt så hoppar vi på nyheterna helt enkelt. Och vi börjar med AMD. Och vi har pratat väldigt mycket Trinity på senaste tiden. Det är just för att det är det enda AMD vi pratar om. Jag menar, de vill inte prata om entusiastprodukter. De vill prata om APU-er som inte heter APU-er. Det heter HSA heter det. Ja. Och vi har fått ett datum när Trinity ska lanseras. Ja. Och var det du som fick det på en mässa? Ja, vi fick det på en mässa. Jag och Andreas plockade upp det där. Att det är den 15 maj som det pratas om. Ja. Som gäller då för, som vi förstår det, desktop-varianten och eventuellt även notebook-varianten av Trinity då. Och det var den vanliga notebook-varianten, inte den här ultra-low-voltage. Den här 17 watts ULV-varianten, ULV, det är väl Intels koncept, men den kommer då senare i juni med modeller då som dyker upp. Ja, framåt skolstarten var väl det som de snackade om. Det är ju ganska mycket profit där, ja, precis jo, när skolan precis. Börjar vill liksom och många vill kapitalisera på den marknaden helt enkelt. Men då stämde det ganska bra det här med andra kvartalet helt enkelt. Ja, om det nu stämmer med maj, de uppgifterna vi fick så är det ju väldigt bra i andra kvartalet. Precis, faktiskt. Och då borde ju vi rimligtvis börja få saker snart helt enkelelt, ja. För det är ändå april. Precis, vi behöver lite det brukar den vara ganska tidiga med testexemplar faktiskt. Ja. Det är ju, så vi ser fram emot att få kika på Trinity, för den verkar ganska lovande i alla fall när det gäller, i alla fall när det gäller GPU-delen på precis. Den. CPU-delen, ja. Det återstår att se helt enkelt. Om vi pratar väl om för desktop, säg, vad är det, 10% ungefär, bättre CPU-prestanda jämfört med Jano. Exakt. Och det får vi se hur det blir i slutändan. Vad det är ju bulldozer, piledriver-arkitekturen och det är ju pros and cons med den. Så att exakt. Säga. Så nästa gång vi pratar Trinity så kanske vi inte bara har massa lösa siffror som vi gissar för oss fram på. Utan kanske vi vet lite mer om den. Absolut. Hoppas i alla fall. En annan processor som kommer snart är ju tredje generationens Core från Intel. Ja, just det. Ja, just det. Den heter inte Ivy Ridge i alla fall. Nej, den heter tredje generationens Core. Ja, precis. Och 3D-transistorer. Ja. Jag undrar om det har någon direkt koppling liksom. Ja. Att allting ska vara tre. Nästa gång blev det då fyrdimensionella transistorer. Allt gott de rör sig i tiden liksom. Precis. De får en annan CPU varje dag. Vi lämnar det. För att köra en Ivy Bridge-processor. Nu sa jag Ivy Bridge. Skitsamma. Tredje generationens Core. Precis. Så behöver man ett moderkort som har stöd för det. Mm. Och i det här fallet så är det ganska lätt. För nästan alla äldre P67-moderkort och Z68-moderkort kommer att få stöd för den här. Men det kommer ju även en ny styrkrets då som heter Z77. Och tanken då är att den ska rullas ut den 8 april egentligen. Så man kan köpa moderkort och så vidare. Men de här moderkorten finns redan i handen. Ja, och de finns i lager. Ja, så jag menar, vill man köpa ett så kan man göra det nu. Så i princip alla större aktörerna har pumpat ut moderkort till återförsäljare. Ja. Så man kan köpa allt från såna små mini-text-moderkort till där har vi väl det var faktiskt inte planerat, det bara råkade ligga. Ja, det råkade ligga ett moderkort där. Just det där från Asus, men det finns även från MSI, Gigabyte och Gud vet vad. Någonstans här också. Precis. Så är ni sugna på Ivy Bridge och inte redan har ett gammalt Sandy Bridge-moderkort så kan ni ju börja fundera på vad ni ska köpa för moderkort. Ja, ni kan till och med köpa ett moderkort och sitta och klappa på det tills lansering. Eller typ köpa ett och köpa en Sandy Bridge och sen, nej gör inte det förresten, det låter som en jättedålig idé. Mm. Om ni kan ju golfa med Sandyn sen. Det kan ju tjej göra. Ja, i alla fall. En dålig idé. Precis. En annan styrkrets från Intel i X79. Mm. Vi har lite så här blandade åsikter om X79. Typ men att den är jättebra. Ja, precis. Och med jättebra menar vi på tvärtomspråket då. Kanske inte världens bästa, mest genomtänkta. Nej. Den känns väldigt rushad helt enkelt. Ja. Det var mycket saker som skulle komma med i den här styrkretsen som inte riktigt kom med. Vi har haft en hel del problem med till exempel SATA-kontrollen. På SATA-kontrollen X79 går igenom någon form av SCSI, emulering.
Vilket gör att många grejer inte fungerar. Till exempel uppdatera firmwares på SSD är ett smärre helvete. Ja. Prestanda hittar kan man få som är enorma. Man får riktiga prestandaförluster nedåt halva prestandan ibland utan att varken vi eller ja, de experter eller mera pålästa moderkortstillverkare som vi pratade med riktigt kunde förstå vad som pågick då. Det, mycket hänger då på den här emuleringen som sker bara för att det är en lite mer enterprise-inriktad plattform. Vilket i slutändan gjorde då att våra SSD-tester som vi återkommer till valde vi att köra på Z68 istället. Precis, som funkar alldeles utmärkt. Ja. Utan några problem. En feature då hos X79 är, vilket är lite så här smått inofficiellt från Intels sida också. De säger så här, det typ funkar, men vi säger inte rakt ut att det funkar. Det är att man kan köra ja, PCI Express 3.0 helt enkelt. Vilket ett nytt grafikkort som till exempel Radeon HD 7970 eller GeForce GTX 680 kan köra. Ja. 7970 vet vi att det funkar med PCI Express 3.0 på X79. Något som däremot inte funkar lika bra, det är GeForce GTX 680. Ja. Vilket vi märkte efter vår recension. Att det vi bara märkte det egentligen under tiden. Men vi trodde att det var någon form av avläsningsfel i GPU-Z till exempel. Precis, men sen visade det sig att så var inte fallet. Nej, utan det kördes i PCI Express 2.0. Ja. Nu kanske inte det är i hela världen. Nej. För att prestanda hittar är inte liksom 16 gånger PCI Express 2.0 räcker väldigt bra. Ja. Prestanda skillnaden mellan 2.0 och 3.0 i det här fallet är ja, det är ingenting. Nej, precis. Men dock är det ju väldigt lustigt att det inte funkar. Och det verkar vara någonting i drivrutinen då, där den bara revertar tillbaka till 2.0. Precis. Och det pratas om då att Nvidia hade löst det i drivrutinen som alla recensenter fick. För att recensera kan vi säga då att det hade de inte Nej, gjort. Utan det var 2.0. Och om jag minns rätt så är det fortfarande 2.0 i den senaste som går att dra ner från Nvidia helt enkelt. Precis. Jag tror de nämnde att det fanns några enstaka av Thunderbirds e-moderkort då, som det faktiskt funkade på. Okay. Det var väldigt, väldigt, väldigt få då. Ja. Så det är uppenbarligen inte de vi har. Nej, precis. Och där det kan bli ett problem då, som många diskuterar i forumet, det är väl framförallt om man kör kanske 3 grafikkort. Just det. Så att man får 3 gånger 8 gånger blir det då, va? Ja, eller när du kör 4 så du får 4 gånger. Jag kommer inte ihåg exakt hur det är. Men i alla fall, när man kör så pass många grafikkort att man får 8 gånger PCI Express, då kan det bli en bandbreddsbegränsning om man har PCI Express 2.0. Då skulle man gärna vilja ha 3.0. Exakt. Men för de som kör 1 eller kanske 2 grafikkort så är det här egentligen en icke-fråga. Precis. Det är bara konstigt. Och när man väl är uppe i 4 grafikkort så känns det som att det här bandbreddsproblemet kanske inte är det första man kommer att stöta på. Det är nog det minsta problemet man har också. Skalningen med SLI, alla buggar med SLI och allting annat som kan inträffa där. Det är ett lite större problem helt enkelt. Nej, men det är som sagt, X79 har inofficiellt PCI Express 3.0-stöd. Vissa tillverkare, bland annat Asus, går ut och säger att vi är 100% säkra på att det här fungerar som det ska. Mm. Men Nvidia har ändå valt att spärra det, antagligen för att de snubblade på lite problem. Ja, precis. Säkert någon kompatibilitetsproblem som gav. Så de konstaterade att det här spelar roll för så pass få användare att vi helt enkelt kan strypa det tills vidare. Ja. Ja. Så, men som vi har hört ska det funka på Z77 dock. Ja, men det är ju väl officiellt. Det är ju officiellt till själva X79 som är lite. Fast med en Ivy Bridge då. Fast med Ivy Bridge, exakt. Det måste vara Ivy Bridge, för det är viktigt. Ja. Ja. Vi kan hålla oss kvar lite vid GeForce GTX 680 faktiskt. När jag gick igenom, vi går igenom arkiven helt enkelt av nyheter som hände sedan förra fredagspanelen och märkte att jättemånga av de här nyheterna handlar om, ja, helt enkelt partnertillverkarnas GeForce GTX 680-kort som börjar bara rasa ut nu. Och det är väldigt många olika tillverkare som bara pumpar ut olika modeller, olika överklockningsvarianter med eftermarknadskylare, egna kretskortslösningar. Det här vi lite väntade på att få se. Precis. Helt enkelt. Så ja, vadå? Vi slängde väl ihop en liten lista på lite olika kort helt enkelt. EVGA, som för övrigt ska få mycket bättre närvaro i Norden nu. De har ju plockats upp av Captech som distributör. Ja, och det, EVGA har varit väldigt dåligt representerad överhuvudtaget. Jag vet att många är intresserade av det här märket, för de gör ju ganska speciella produkter. De har väldigt speciella garantier också. Ja, men ganska bra garantier. Ja, montera egen kylare och lite sån här. Och ett step-up-program också, där man kan byta upp sig. Om man har köpt ett grafikkort precis innan nästa generation lanseras så kan man ofta byta upp sig till den snabbare modellen för ett fördelaktigt pris. Exakt, och det är en ganska kul lösning. Ja. Liksom. Så vi får se helt enkelt hur det går för EVGA i Norden. Men det är alltid kul att se ett nytt märke som representeras bra. De i alla fall, de ska pumpa ut ett kort som heter Super Overclocked. Ja. Det är ett referenskort. Det är inga konstigheter egentligen. Just det här med Super Overclocked och jag vet inte. 1058 i grundhastighet då, och strax över 1100 i det här första turbo. Det betyder alltså 50 MHz upp ungefär, va? Ja, precis.
Det är ingenting jag skulle skriva alltså, hem om i alla fall. Nej, jag känner bara så här, super overclocked. Nej. Inte så super. Nej. Nej. Och men, det är alltså ett referenskort. Det är 50 MHz. Det är 50 MHz. De släpper även en vattenkylt kort som heter Hydro Copper. Som är lite högre klockat. Det ligger på 11.50 då i grundklock. Och det är en förmonterad vattenkylning. Ja, så man får haka på sin egen vattenkylning på det då, helt enkelt. Så det är lite högre klockat. Du får en turbofrekvens strax över 1200 MHz då. Det är väl lite mer i alla fall. Men det är inte så här jättespännande fortfarande. Vi vet ju med oss att det inte finns så här jättemycket att plocka på de här referenskorten. Nej. I alla fall. Men ja, jag vet inte. Det är så lite mer spännande kort från andra tillverkare. Galaxy till exempel. Ska släppa ett kort med 4 GB minne. Och det är ett nytt kretskort med 5+2 faser i strömförsörjning. Ja. Mot 4+2 i vanliga. Lite mer upphottat helt enkelt. Det såg ganska trevligt ut tyckte jag. Tror det var 1100 MHz på det. Okej, okay. Det är ju inte så mycket. Men med de här extra fasen så kanske ja, precis, så kan man finns skruva upp lite det, mer potential. Lite mer liksom. Ja. Och sen så visade även Galaxy upp ett litet specialkort också. För ja, folk det, som kör så här SFF-lösningar precis. Till exempel. Så då är det bara en slott det här kylan tar upp. Det såg ganska speciellt ut. Men det lustiga med det då var att man hade gjort kortet lite längre. Ja. Och frågan är, kommer det få plats då? I de här SFF? Ja, ja. Det beror ju på. Är de riktiga bra sådana så får du plats väldigt långa kort. Men å andra sidan då så kan man lika ha lite tjockare kylare i de flesta fall. Så. Ja, precis. Ja, men det är nog en kul grej. Ja, det är i alla fall liksom, de är lite påhittiga. Galaxy är lite kända för att göra sådana roliga grejer. Eller KFA 2. KFA 2 som de heter i Europa när grejerna väl kommer hit. Om de kommer hit. Vilket de typ aldrig gör. Nej, inte de här speciella grejerna. Några som gick verkligen all in nu, det är Zotac. De har ju dels snackat om sitt kort som ska köra sitt 2 GHz GPU, vilket låter så här bara, det tror jag vad jag vill om ungefär. Men de har i alla fall visat upp ett kort nu med total super custom PCB då, GeForce GTX 680, 12 faser strömförsörjning, värsta superkylan på det också. Men de vill inte säga någonting om klockfrekvensen på det. De kanske helt enkelt inte har lyckats... De kanske inte har spikat liksom, eller trimmat in det helt enkelt. Så, men det känns väl som att de har pressat upp det ganska mycket. De säger så här, it's world record breaking, superduper Joe-kort. Liksom. Så det är i alla fall några av de GTX 680-kort som kommer komma. Men jag menar, HD 7970 vet vi att överklockar ganska bra det också. Ja. Och där finns det ganska mycket utrymme för partytillverkarna att smälla ut kort som är färdigt överklockade. Och det är måste man ju passa på att göra nu när 680 finns ute också. Så PowerColor till exempel. Vi såg det kortet på Cebit. Det här Vortex 2-kortet. Ja, vi sprang in i deras monter. Vi försökte hitta någon där som kunde berätta om kortet för oss. Men de hade fullt upp med att dricka kaffe, muffins, skriva på papper. Och allmänt ignorera allihop helt enkelt. Hallå? Ja, väldigt lustigt i alla fall. Men det såg ganska coolt ut det här kortet. Det var ganska väl deras Vortex 2-kylare då. Som är ganska... Man kan typ plocka loss fläktarna på det. Det är massiv grej. Ja, väldigt massivt kort. Kommer fabrik så har vi klockat till 1100 MHz. Ja. Ja, ganska... Upp från 900, vad är det, 925? 925 är på de korten, precis. Så det är en helt okej fabrik så har vi klockat till, skulle man kunna säga i alla fall. Så det är, jag menar, man är ute efter att, beroende på priset då, vi visste inte riktigt hur mycket det kommer kosta och sådär. Nej. För det är det vi kommer fram till med 7970, att ofta så, det kostar mer än vad det smakar i många fall. Man kan ändra saker själv. Precis, med de här specialkorten kostar i många fall en bra bit över 5000 kronor för 7970. När då referensmodellen har krypit ner åt 4,5 nu då, tillsammans med GTX 680. Och då känns det ett prispremium på över, uppåt 1000 kronor, säger då. Visst, man kan få en lite bättre kylare och sådär, men oftast så, det är lite för stort prispremium på många av de här specialmodellerna. Exakt. Så tänk en eller två gånger innan ni väljer att betala mycket pengar för det. Referensmodellen gör ändå uppåt en 1100 MHz. Ja, de flesta gör det. Alla nästan gör väl 1100 skulle jag tro. Många gör uppåt 1200 utan några större problem. Vi stöter på 1200 på de flesta av våra. Ja, jag tror 7970 där vi fick från AMD tror jag vi fastnade på 1150 eller 75 eller något sånt där innan det började bråka. Så, det var XFX-kortet som gick upp i 1200. XFX-kortet gick upp i 1200, tror jag. Ja, det var ganska... Och 1250 till och med. Ja, just det. Det var något som gick upp. Jag kommer inte ihåg riktigt. Vilket fast mest, de klockar mellan 11 och runt 1200 MHz. De flesta utan att lägga på extrema spänningar eller så. Precis. Ja. Sapphire sprang vi även på Cebit. Och vi fick ju efter lite om och men lite mer info om deras 6 GB 7970-kort då. Det här Toxic-kortet.
som det nu har dykt upp lite mer information på. Ja. Lite mer foton på nakna kretskort och så vidare. Men det är ett ganska maxat kort. Det är en specialkylare på det. Det har mycket, mycket bättre strömförsörjning än det vanliga kortet också. Och massa LED som lyser upp givetvis när det belastas, givetvis. Vilket alla älskar. Och sen är det givetvis överklockat också till 1150 MHz, vilket är ännu mer. Jag kommer inte ihåg vad det var vi fick för info där. Men nej, det var något liknande. Det kanske till och med var lite högre, men det kanske precis. Kommer i olika... Och det, jag tror 1150 var grundfrekvensen fortfarande. Ja. Det finns fortfarande det här form av turboläget som vi inte vet så mycket om, där man klickar på någon annan BIOS då, där den hotar upp frekvenserna ännu mer. Tydligen hade den här sajten som hade kikat på det här kortet då, man har fått upp GPU med 1300 MHz. Ja, men det är väldigt högt för att 7970 bland det högre vi har hört i alla fall bland såna här stockkort. Det är ju, nu räknar i huvudet, det är ungefär 50%, va? Nästan 50% från 900. Vilket är ganska imponerande. Det är ju ungefär de resultat som vi fick ut från 7950. Ja, som också... det gör ungefär 50%. Ja, precis. Så det blir kul att se. Jag tänker. Sen är frågan om man har nytta av de här 6 GB i grafikminne. Nej, alltså det beror ju på... Det är ju riktat till väldigt specifika personer det här som kör Infinity framförallt med flera skärmar och kör väldigt tunga titlar och kör mer än ett kort. För säg att du har ett kort så kommer du nog inte kunna driva runt spel i så pass höga detaljinställningar att det kräver 6 GB ändå. Men har du fler kort i Crossfire då så kan det vara idé med 6 GB grafikminne. Sen vet vi ju då av, inte personlig erfarenhet så mycket, men av vi har en moderator som kör 7970 Crossfire nu, trevägs Crossfire. Och han har väldigt, väldigt, väldigt stora problem att få det stabilt. Ja, så drivrutinerna där är verkligen inte. Så det återstår ju att se om AMD lyckas hamra ut det. Annars så är det ett koncept som dödar sig själv i någon mån. Ja, lite åt det hållet, precis. Det här känns ju mer som en så total muskelprodukt också. Visst, det lär ju hamna på en otrolig prislapp. Ja. Så, men vi får se. Det är ett coolt kort där, fast 6 GB grafikminne är ju... Det är jävligt ballt. Ja. Det, är det, och det finns säkert andra applikationer som vi har dålig koll på också. När det är GPGPU där det är väldigt trevligt. Ja, precis. Med mycket grafikminne också. Ja. Så det återstår att se när det lanseras helt enkelt. Visste du att Samsung inte är världens största paneltillverkare längre av skärmar? Liksom? Nej, jag har hört att det är Samsung. Är det Samsung alltså? Ja. Samsung knockar av. Vad heter det nya? Samsung Display, va? Samsung Display, ja. Väldigt kreativt namn. Ja. Alltså. De måste ha tänkt väldigt länge på det här. Så de knoppar alltså av sin paneltillverkning till ett nytt företag som heter Samsung Display och blir därmed av världens största paneltillverkare. Och då säger ju all logik att de borde varit världens största paneltillverkare innan också. Fast det måste de ju ha varit. Ja, ja. Eller hur? Bara att nu helt plötsligt går de ut med värsta pressmeddelandet. Vi är störst i världen. Igen. Ja, och det de också gör väl att de slår ihop sin... LCD-verksamhet och sin OLED-verksamhet tillsammans. Det kommer fortfarande vara två olika grupper, men det är samma företag som gör de här oavsett av vilken paneltyp det är, man ska säga. Precis. Och Samsung gör ju skärmpaneler till Gud och allting. Ja, de gör ju verkligen det. Till det liksom... TV-apparater, till sina egna produkter, till alla andras produkter. Exakt, så det, de är stora. De är stora, speciellt på OLED så är ju Samsung. Ja, de är väl bland de enda som gör OLED. Ja, jag vet inte om det är några mer som har en storskalig produktion på det sättet som Samsung har av OLED. Jag har dålig koll. Ja, jag tror vad jag har hört i alla fall så är det de som ligger i bräschen där, om man ska säga. Ja. Så är det med det? Ja, Samsung, stora, fortfarande. Även i ny form. Samsung Display. Samsung Display. Ja. SSD. Ja, Intel. Mm. Intel 320 har vi testat. Ja, det har vi gjort. Intel 330. Är det mycket snack om nu? Ja. Eller mycket snack? Det har börjat bli lite snack. Och mest är det väl för att det är lite sparsmakat med information. Den har mest dykt upp hos butiker. Ja, inget riktigt roadmappigt. Liksom, att bara så här, nu kommer det snart en ny mellanklass. Det har funnits roadmaps till 330, jag har nämnt innan. Men nu är plötsligt då, så finns det en lista då stora återförsäljare, typ Amazon. Ja, men det är jättelustigt att den bara dök upp så där utan någon form av förvarning. Och specifikationsmässigt så är det alltså SATA 6 gigabit på den. Ja. Till skillnad från 3 gigabit på den förra modellen. Så det ska bli lite högre överföringshastigheter. Mycket mer än så. Ja, vi har lite... Det finns ju massa megabyte per sekund och IOPS-värden, men ja. Som också... Vad det är för styrkrets är väl det mest intressanta egentligen. Det, och där är det grått. Det finns teorier om att det är SandForce, men prestandan tyder inte på det. För den är lite för låg på de värdena som står för att vara en SandForce-krets. Den är samtidigt lite för hög för att vara inte ens egna om de inte har gjort någon väldigt mycket vidareutveckling på
ja, deras gamla trotjäna styrkrets som har hängt med sen G1. Ja, precis. Utan, ja, frågan är, kanske jag kör någon Marvel, men vet, ja, ja, det, var väl, det låter väl ganska troligt. Helt enkelt ändå väldigt spännande vad det är för styrkretsing. Ja, precis. Och det, ja, det får vi se när någon skruvar upp den helt enkelt. Ja, precis. Men när någon har köpt, jag vet inte när det skulle komma i lager, men det var inte så långt fram. Nej, det var typ nästa vecka. Ja, exakt. Ja. Så det kommer nog bara... Ja. Så om inte annat så kommer väl någon köpa en och sätta en mejsel i den då, så får vi veta. Vad det är för styrkretsing. Fram tills dess kan vi bara spekulera. Inte 320 var ju en väldigt populär enhet. Även det om den inte ligger i topp prestandamässigt så ja, fick de ju rykte om sig att vara väldigt stabila. Vilket ironiskt nog, ja, som kanske alla enheter. Men innan det och efter det, när de väl hade lagat det här då, så är det ju väldigt pålitliga enheter. Ja, ja, absolut. Så det 330 lär väl bli populär, ja, den också. Det kommer oavsett vad det är för styrkretsen. Det känns lite som att Intel har fått ett så pass bra rykte på SSD-marknaden. Att står det bara Intel på dem så köper folk det. Oavsett vilket, lite så. Ja, precis. Ja. Ja. OCZ håller på en del med SSD också. De, vi ska återkomma till OCZ lite mer sen när vi pratar, bara, när vi pratar jättemycket SSD senare, ja, också. Men de körde ganska hårt på styrkretsen Indelinks Barefoot en gång i tiden. Vilket vilka andra tillverkare gjorde också. Mm. Jag har en. Vi brukar ta tillfället i akt och mobba dig för din SSD, men det är okej, okay, den fungerar. Den är stabil och funkar jättebra. Till skillnad från vissa andra. Inte jättemodern kanske, men den fungerar. Men det roliga nu är att OCZ alltså har pumpat ut en ny firmware till, ja, Indelinks Barefoot-baserade enheter. Som är alltså första generationens Vertex. Ja, till exempel. Och ja. Solid 2 tror jag ändå. Ja, kanske första generationens Agility med. Jag vet, ja, inte. Om jag inte missminner mig så var det den också. Ja. Men det är ändå ganska kul att man gör en uppdatering till en så pass gammal enhet, ja, ändå. Det. Vanligtvis så brukar man bara skita i det. Nu har de ju visserligen köpt upp Indelinks, så man kan ju, ja, förstå att de sitter och de har väl bara haft lite någon snubbe där som på, mellan kafferasterna typ har suttit och dragit lite reglage typ, så, ja, blir det bättre, och så lanserar de det. Nej, men, ja. Så det, men det var främst i 4K-skrivningar, ja, tror jag. Som du, och det är ju där OCZ lägger mycket fokus. De ska ha bra 4K-prestanda liksom. Precis. Mycket IOPS. Ja. Ja. Men det är i alla fall kul att de... Ja. Ja, det är just det här legacy-stödet. Det är väldigt sällsynt vanligtvis. Speciellt att det kommer från OCZ också, som är kända för att verkligen pumpa ut nya enheter. Ja, och sen så bara... Vi kanske ska gå tillbaka ett par år. Ja, men det är väl i princip ni som sitter på en gammal Barefoot OCZ. Ja, första versionens Vertex motsvarande. Det står bra i den här nyheten vilka det gäller. Så ja, inget att förlora på det direkt skulle jag säga. Nej, annat än att typ all data försvinner på enheterna. Var det så? Alltså, jag kommer inte ihåg om den var destruktiv eller inte. Ja. Men på den tiden, på de enheterna, vill jag minnas att det var lite hassle att flasha. Kolla det först. Ja, kolla det först. Innan skicka inga liksom, hatbrev till Jonas. Precis, typ alla bilder jag har haft under hela min... När jag var bebis, precis. Min mamma. Varför skulle man ha bilder på... Ja, jag vet inte, varför skulle man ha dem på sin SSD liksom? Bara där? Ja, bara ingen där, annanstans. Ingen annanstans. Ja, jag vet inte faktiskt. Stora OEM-tillverkaren Foxconn, de är jättestora. Mm, det har man ju pratat om förut, att, ja, de är sådana här enormt företag som ingen tänker på. Nej, inte så många, om man säger så, gemene man vet inte så mycket om Foxconn. Nej. De flesta skulle bara, vad är det för någonting? Jo, ja, de tillverkar jättemycket saker åt många andra företag. Ja. Och nu ryktas det då åt att Foxconn ska anställa 18 000 personer i princip enbart för tillverkningen av det nya iPhone 5, ja, som ingen vet någonting om heller. Och sen är det någon form av talesman då som är rekryterare för Foxconn som säger att det lutar åt att iPhone 5 lanseras i juni. Ja. Man bara, okay. Så det här är alltså typ ett rykte av ett rykte av ett rykte av ett rykte från en snubbe. Ja, precis. Så det är så bara... det är inte en säkert sant alls. Nej, exakt. Men nu vet jag. Typ det enda som är någorlunda säkert är att de ska rekrytera massa folk. Ja, för att det har de rekryterat till. Ja. Sen vad det är till, om det faktiskt är en lansering, det återstår att se. Ja, alltså visst. Ja, det skulle vara kul att se en ny iPhone redan i sommar. Även om det låter jäkligt osannolikt. Med tanke på om man tittar på produktcykeln sedan innan, så har det ändå dröjt till tidiga hösten. Inom... Ja, ja. Jag bryr mig inte så enormt mycket. Jag försökte komma på något intelligent att säga, men jag fastnade där. Ja, precis. Så är det. Jag bryr sig inte. Och vi går vidare till troll på internet istället. Ja, jag känner mig lite som ett troll här faktiskt. Så det var ju passande. Delstaten Arizona i USA har modifierat sin lag lite. Ja. När det gäller... lite hårdraget trollande på internet, men ändå, det handlar lite mer, lite bredare än så. Det handlar alltså om hot och förtal och... Vara otrevlig. Vara otrevlig överhuvudtaget
Förut var det kanske mer i brevform över telefon i person mot varandra. Ja. Och nu täcker det även elektroniska... Ja. Ja, kommunikation, e-post, forum och så vidare. Precis. Det som i princip står i den här lagtexten, om man bara kondenserar ner det, det är att det är olagligt att vara otrevlig på ett eller annat sätt. Ja, och det är helt sjukt egentligen. Hur kan man göra en sån grej? Att det ska vara olagligt att vara otrevlig. Alltså visst, man ska inte vara otrevlig mot folk, men olaglig. Det var typ så här, du ska inte irritera folk. Typ så här, annoy people. Ja. Bara så här. Ja, det är ju väldigt subjektivt känner jag vad som är irriterande och inte. Ja. Men i alla fall, så är det. Så det är inte trollande i sig, men effekten blir ju att man gör det olagligt att otrevlig på internet på olika sätt. Eller irritera andra på internet. Sen hur det här kommer efterlevas och sådär, det är väl en väldigt bra fråga. Men ändå, konceptet i sig är märkligt. Det är väldigt märkligt. Så om det är ett kroniskt troll och tänker bosätta dig i USA, flytta inte till Arizona. Jag hörde att det var andra stat som hade liknande, om det var Tennessee kanske. Ja, men det känns som en sån stat som skulle kunna ha en sån lag. Liksom. Så jag vet inte, ni får kolla upp det där helt enkelt innan ni flyttar till USA. Vart ni kan trolla på som vanligt. Ja, exakt. För man vill ju trolla liksom. Ja, gud, det är viktigt. Det gör vi väldigt ofta. Det är bara att ni inte vet om det. Aha, just det. Spelkonsoler. Ja. De nuvarande generationerna börjar bli... Ja, till åren helt enkelt. Ja. Xboxen kom 2005, PS3 kom 2006. Det är inte igår. Nej, det är väldigt gammalt. Och nu snackas det alltså om att det kommer en ny PlayStation då. Ja. Orbis. Under utvecklingsnamnet Orbis. Ja, det är ett coolt namn alltså. Jag hoppas inte att den heter den. Nej, den kommer. vi hoppas att den inte ungefär som Vita liksom. Ja, som den tyvärr heter. Ja, jag tänkte så här, ja men det är ett jättebra utvecklingsnamn. Och sen så bara, vi glömde bort att byta namn. Not approved. Not approved. Men AMD alltså? Ja, de snackar alltså att det ska komma med en AMD-CPU, 64-bitars, och en AMD-GPU från Southern Islands-familjen då. Enligt rykten då, det vet man inte. Det här är ju också rykte över rykte över rykte. Ja, väldigt mycket så här djupa rykten och alltså, det kan vara löstaget ur vad som helst egentligen. Ja. Men visst, det är inte helt orealistiskt att det skulle kunna vara någonting i den stilen i alla fall. För det var väl en AMD-GPU i alla fall i Xboxen senast. Ja, det är senast va? Ja. Och det var någon form av hybrid mellan, gud, jag kommer inte ihåg om det var X800 eller X1800, X800 var det. Ja, det var så här... Och den har någon form av, men ändå funktioner från nyare generationer, så det är någon form av motsvarande CMDX910. Exakt, det är väldigt, väldigt flummigt alltihopa. Det är svårt att jämföra liksom GPU som man sätter in i en spelkonsol och en sätter in i en PC, för de är så pass specifika för det arbetet de ska göra. Men det är i alla fall spännande att det förmodligen händer någonting bakom kulisserna, och det tittas och tassas väldigt mycket hos spelutvecklarna också, att de redan har utvecklingsenheter på plats då, där de kan hålla på och fippla lite med framtida titlar. Och det pratas väl även då om att innan att nya Xbox ska ha en AMD-GPU. Så det känns som att AMD, antingen så har AMD väldigt bra troll som sitter och sprider rykten. Eller så har AMD fixat fram riktigt, riktigt bra deals för både Microsoft och Sony för nästa generation. Det känns som att det är någonting som lutar åt det hållet. Just att det snackas med AMD-CPU med är ju lite, lite märkligt på sitt sätt. Ja, det tycker jag också. Jag förstår inte riktigt hur man tänkte där. Nej, utan det är ju om det är en riktigt, riktigt bra deal så att säga. Ja. Eller om de på något sätt vet med sig att de kommer använda prestandan på ett sånt sätt att bulldozer kommer kunna optimeras. Ja, precis. Ja. Att det kommer bli ett bättre val i slutändan. Eller att de vet något som inte vi vet. Ja, jag tror att de vet någonting som inte vi vet. För om man ser till andra, säg Trinity då, den är delen av trädet, så GPU-delen där är ju helt meningslös i en konsol. Ja, visst. Absolut. Ja. Så intressant. Det ska bli spännande att se när den närmar sig och blir lite mer solida rykten. Enligt ryktet var det 2013 julhandeln som gällde. Så det är inte imorgon det heller. Nej, så vill jag få höra ett antal rykten till innan detta händer. Jag tror att det var det sista av nyheterna vi tänkte beta av i alla fall. Därför tänkte jag att vi skulle snacka om förra veckan. Ja. I lördags var det va? Som du och Andreas var på Dustin Expo. Ja. Och jag låg med halsfluss. Ja. Berätta om Dustin Expo. Fan vad dåligt. Alltså, det var jättedåligt. Vilken svikare liksom. Ja. Jag kommer aldrig förlåta det. Det är hemskt alltså. I vilket fall som helst så var vi på Dustin Expo. Annexet, Globen. Mm. Vi gick runt, vi hade en kamera. Vi har gjort ett litet filmklipp som hoppas ni har tittat på. Ja. Vad ska man säga? För oss som har varit på CS och CeBIT så var det ju inget direkt nytt. Utan det som är roligt med just Dustin Expo och liknande grejer i Sverige, det är att
alla svenskar helt enkelt kan få komma och klämma på de här produkterna som de kanske bara har läst om, ja, eller sett på något videoklipp på någon sajt då, som har varit utomlands och tittat på det här. Ja, just det. Och det, alltså, det var mycket sådana grejer. Det var, ja, mycket av de senaste telefonerna från HTC, och det var... nu kommer jag bort med fullständigt. Ja, det var en hel del ultrabox från olika tillverkare som man kunde klämma och känna på och passa på då för den, ja, som är sugen på sånt. Det fanns även då lite mer spännande ultrabox bland annat från Samsung med Ivy Bridge. Oh. Tredje generationens core, förlåt, under skalet. Som då enligt vad vi fick uppgift om där, Intels krav att alla de skulle vara låsta så man inte kunde pilla med dem. Det var inte Samsungs. Så det var ganska kul, så vi passade på att filma där skärmen där med så vilken CPU det var och sådär. Asus hade även Ivy Bridge-datorer på plats, bärbara gaming-datorer som var låsta. De hade även Kepler, om jag minns rätt. Ja, det var lite... Ja, det var lite nyheter helt enkelt. Ja, så här. Kul att glida runt där och klämma. Det är ändå kul liksom, för att, för det är gratis inträde, är det inte det? Ja, det är det. Ja, så om man liksom inte har möjligheten att ta sig till andra länder, vilket är jävligt jobbigt vanligtvis. Att ta sig till CB till exempel är ett liksom otroligt projekt, bara det. Och man kan få oftast kanske ut lite mer av Dustin Expo där man har samlat alla tillverkare i lite mer kompakt format då. Och det kanske är kul att kunna prata med svenska representanter också. Ja, visst är det så. Snarare än tyska som inte kan prata engelska. Ja. Så vi glider runt där lite i alla fall. Vi pratade med flera olika och det fanns en del spännande grejer. Och som sagt, kul, och vi passade på att göra lite intervjuer och sådär eftersom det faktiskt är svenska representanter på plats då. Ja, just det, precis. Det är ju skönt att kunna prata svenska och försöka hålla en intervju på när båda kan... Knappt lite engelska. Det brukar sluta sådär på film, kan jag hälsa. Om du skulle jämföra årets mässa mot förra, vi var ju där förra året också. Ja. Fast då var vi inte där på lördagen, utan vi var där på en företagsdag, eller precis, hur? Och det var lite annorlunda, var det inte det? Ja, företagsdagarna är det väl 2 dagar innan, tror jag. Sen är konsumentdagen, sista dagen, varit de senaste åren i alla fall. Och många utställare byter ut många saker i montrarna till den här konsumentdagen då. För att helt enkelt anpassa mer till vilken typ av besökare det är. Så förra året när vi var där så var det mycket storformatskrivare. Alltså, och i år så var det väldigt lite sånt. Och betydligt mer konsumentprodukter. De hade ställt fram bärbara datorer och NAS-enheter. Och det var mera fokus på sådana saker. Då. Precis. Så det var trevligt. Nackdelen med konsumentdagen för oss som försöker göra en film där, det är att det är fruktansvärt mycket folk. Och jag måste säga att svenskar är skit på att respektera folk som står och filmar. De går fram och tillbaka. På stora mässor som typ CS och CB så är det egentligen inget problem. För står folk och filmar, då... Ja, folk är så vana vid att det är journalister där så att de går runt då. Ja, här så bara gick folk emellan när vi stod och filmade. Jag vet, säkert 10 gånger. Väldigt lustigt alltså. Det är som utomlands så byggs det alltid upp som en osynlig mur mellan kameran och den man filmar. Medan i Sverige så fanns det inget. Jag tror svenskar kanske inte har den här samma mässvana som det är på de här stora mässorna. Jag tror faktiskt inte det. Det är liksom, de bara, shit, en kamera. Liksom. Där måste vi typ fotobomba. Och det var ju det där folk som, framför kameran. Man bara... Vad gör du för någonting nu? Liksom. Det här är fel ställe liksom, för de här grejerna. Ja. Men det gick bra till slut. Vi fick med några som går framför kameran. Men annars så klippte vi bort det mesta av de bitarna. Faktiskt. Ja, som ni känner er träffade när ni gick framför kameran. Så, fy! Ja, inte okej alltså. Speciellt inte när vi hade världens största sån här sol på. Nej, precis. Så det är inte så att det går att missa kameran direkt. För att det är ju som att titta rakt in i en vulkan. Liksom, så att man märker att man... är där. Lite på det sättet. Dustin Expo. Dustin Expo. Ja, kika på filmen. Det tycker jag absolut. Testlabbet. Ja. Nu ska vi prata SSD. Nu ska vi prata SSD. Vi har några här faktiskt. Ja, lagt upp en liten hög helt enkelt. En pile. Precis. Det är 2 SSD-tester som har gått av stapeln. Ja. Dels ett med lite mindre enheter i runt 120 GB-storleken. Ja. Och sen gjorde du ett till som kom ut idag, ja, eller igår. Nej, det var faktiskt både du och jag den här gången. Ja, precis. Jag var sjuk den andra veckan, det första. Så, men ja, vi kan väl egentligen sammanfatta allting ihop. Det är ändå väldigt mycket enheter vi har här på bordet. Och, om vi börjar med de här kanske. Ja, det är väl de som det snackas väldigt mycket om nu helt enkelt. Det här är OCZ:s Vertex 4. Ja. 256 respektive 412 GB. Den är 256. Det spelar ingen som helst roll, så likadan ut. Vad ska vi säga om dem då? Om vi börjar där. Det är den absolut mest intressanta styrkretsen just nu för att den purfärsk lanserades igår. Ja. Det är Everest 2. Yes.
Och det är i princip Everest som fanns hos ett Octane. Fast de har höjt klockfrekvensen och gjort lite microarchitekturförändringar och gjort en helt ny i stort sett firmware. Ja. Prestandan är betydligt bättre än i Octane-serien. Vad vi har sett på, vi har tyvärr ingen Octane som referens, men vad vi har sett så är den betydligt bättre på de flesta punkter. Precis. Och i största allmänhet är det extremt snabba enheter. Ja, de är ju det. Och de blir extremt varma också. De blir väldigt, väldigt varma. Bland de varmaste SSD:erna vi har provat, vilket är ganska lustigt. Det kan, finns någon teori där om att Everest 2 tillverkade 65 nanometer och den är väldigt stor fysiskt. Ja, det är verkligen som en väldigt stor... Så det kan hända att det ligger lite där i att när den belastas hårt så blir den varma. Det finns även någon form av bugg med strömförbrukningen, men den som jag förstår påverkar bara idle. Ja, att den ligger inte lite under, högt idle helt precis, enkelt. Inte under belastning. Men det ska lösas i mjukvaran. Ja. Ja, så snabba enheter, väldigt snabba. Dock inte riktigt det här fullständiga krossa allt blown away som OCZ kanske ville ha det till i sin marketing lite och som vi nästan lite inte förväntade oss men ändå hade någon form av idé om just för att det var en helt sprojlans. Ja, precis. Och att de har pratat om det här väldigt länge. Vi såg den först på CS och då hette den bara Everest 2. Ja, precis. Sen på CeBIT hette den Vertex 4. Ja, precis. Och var det, så, det här kommer vara shit. Liksom. Den kommer vara så jäkla bra. Det, men visst, alltså det är, visst, det är en bra enhet. Den har väldigt, väldigt jämn prestanda när det gäller komprimerbar och okomprimerbar data. Till skillnad från Sandforce som tappar väldigt mycket när datan inte går att komprimera vid skrivning. Där den tappar på är lite mer, vad ska man säga, vanliga grejer ironiskt nog. När belastningen sjunker lite, när kördjupet blir lågt. Till exempel våra filkopieringstest, när vi kopierar vanliga filer. De största är runt 100 megabyte, de minsta är någon kilobyte. Och det finns väldigt mycket små filer och ett fåtal större. Då får en ganska dålig resultat när den ska läsa dem. Den har helt enkelt tappat prestanda när det gäller de här korta kördjupen och små filer. Ja, just det, precis. Ja, det, vi märkte även det när vi bara skrev 512 kilobytes filer. Ja, läste 512 att den glider neråt i tabellen och hamnar lite efter konkurrenten eller efter många andra enheter i alla fall. Just det. Och ja, där är någonting som inte riktigt är 100%. Och det har snackats om det på andra sidor. Anantex har bland annat varit inne på samma sak. Och även Hexus tror jag var inne på samma sak. Och det snackas om att dels att enheten är väldigt stark så länge det är 4K-skrivning. Alltså när det alignas bra med hur minneskretsen är uppbyggda. Ja, precis, ja. Och likadant då att den tappar när det inte gör det perfekt. Och då att den är lite svag vid de här kördjupen då. Just det. Så men det ska lösas i någon form av ny mjukvara. Ja, exakt. Det får man ändå säga att det är första firmware-versionen. Ja. Och vi vet ju mer, speciellt när det gäller OCZ, att de brukar arbeta upp dem ganska duktigt med tiden. Så. Dock så har vi, om jag läser siffrorna rätt, så har vi betydligt nyare firmware än andra recensenter. Det kan stämma. Vi har 1,51 på 512 och 1,61 på 256, eller om det var tvärtom. Ja. Och jag såg om det var Hexus lyckade vara som hade 1,21 eller 1,30. Okay, okay. Så att vi har en nyare firmware, men det verkar inte ha löst det här problemet fullt ut ändå. Då. Så då står det att se vad de kan fixa precis, till det. Precis, det pratas om en större firmware-uppdatering i slutet av april. Okay. Men missförstås inte, det är fortfarande extremt, extremt snabba enheter, även om de inte fullständigt krossar allt annat på marknaden. Och de är extremt starka vid långa kördjup, alltså vid riktigt, riktigt komplexa hårdbelastning. Just det. Då bara drar de ifrån rejält. Så väldigt, väldigt bra enheter. Ja, ganska dyra också var de där. Eller det beror lite på. Rekommenderar prisnivån direkt från dollar var 1600 för 128. Det kan inte stämma. Vänta nu. Nej, vi struntade. Det var 3000 för 256. Det var de vi kollade på. Precis. Och de var lite högre nu när vi såg dem. 3,1 ungefär. Men det är inte så farligt, jätteilla ändå. Det är ju högt. Ja. Det är det ju, absolut. Men Man får ändå jämföra mot andra högprestanda enheter. Precis, det är högt där. Mm. Det går inte att komma ifrån. Tittar man till exempel på Samsungs 830 som inte ligger här, den ligger där. Så kostar den runt 2627. Ja, den är lite billigare, precis. Så det, och då får man visserligen lite sämre prestanda också. Ja, men ändå. Ja, exakt. Ja, men det var Vertex 4. Nu har vi orerat lite om detta. Får se vad som händer där. Precis. Andra enheter vi testade. Intel 520. Två omgångar, både 120 och 240 gig. Yep. Sandforce 2-baserade med Intels helt egna firmware, som de har, eller väldigt egna firmware. Det pratas väl om att de eventuellt inte har tillgång till den källkoden helt. Okay. Så de bygger lite på färdigkopplerad källkod, vilket gör att de har lite samma brister. Bland annat då att när man belastar de här enheterna väldigt hårt och sen
formatera dem och kör trim på dem, så får de inte tillbaka sin grundprestanda. Nej, just det. Och det är mycket snack om vad det här beror på. Om det beror på den här lifetime throttling som går ut på att det finns, vad ska man säga, styrkretsen känner av att nu belastat enheten för hårt. Det betyder att garantitiden inte kommer räcka. Den kommer slita ut minnescellerna innan garantitiden är slut. Därför så trycker jag ner prestandan till en absolut låg nivå för att helt enkelt överleva garantitiden. Däremot finns det andra faktorer som pekar på att det här kickar in alldeles för tidigt på de här enheterna då. Alltså, det är inte det helt enkelt, utan det är något annat som spökar för att det sker alldeles för snabbt. Det har väl även den här då. Men förutom det i princip, och att den har Sandfors klassiska svaghet vid svårkomprimerad data och skrivningar, så är det en väldigt, väldigt snabb enhet också. Just det. Och i princip en av de snabbaste Sandfors 2-enheterna. Det är nog den snabbaste vi har testat, tror jag. Ganska imponerande. Och det verkar också som att Intel har löst de här blåskärmsproblemen som Sandfors 2 har plågats av. Det är nog ingen än som har lyckats få fram en blåskärm med de här. Och det är ju väldigt lovande. Ingen recensent som har lyckats tvinga fram det. Nej, precis. Det känns väldigt bra. Ja. Det kanske känns ganska viktigt. Så de här enligt oss ligger väl på ungefär samma nivå med olika styrkor och olika svagheter. Ja. Som det ser ut just nu i alla fall. Det var det. Ska vi gå vidare. Vi kör på när vi ändå håller på. Ja, precis. De här två. Ja, det där Plexton kändes som ett wildcard, tycker jag. Men den visade sig vara en extremt bra enhet. Ja. Den var enligt oss den solklara vinnaren i våran 120 GB klasstest. Precis. Väldigt hög, väldigt jämn prestanda. Ja, egentligen ingenting att klaga på. Det som är gemensamt med Corsairs Performance Pro att det är Marvels styrkrets vid det här laget antik. Den är väl 2 år eller någonting. Ja, den är 2 år. Fördel med den är att den bara slängs ut i princip. De får ju någon form av grundläggande firmware. Men sen så uppmanar Marvel, skriver en egen firmware till den. Och uppenbart så finns det mycket prestanda att hämta genom att göra så. För att eftersom den fortfarande är väldigt, väldigt konkurrenskraftig i den här styrkretsen. Och har även visat sig generellt vara väldigt, väldigt, väldigt stabil. Just det. Så både den här, kanske inte den bästa enheten i testet med prestandamässigt. Men extremt jämn prestanda också. Och absolut ett alldeles utmärkt köp. För den som vill ha jämn och pålitlig prestanda. Ja. Precis. Två bra enheter. Två bra med Marvel. Ja. Det var väl det. Ja, vi har några andra. Men det är Sandforce som sitter i den. PNY, Sandforce. Crucial M4. Gammal trogen. Marvel-disk. Ja. Men jag ska sammanfatta det här då. Om du skulle välja en av de här SSD-erna, vilken skulle du ta då? Jag tror nästan att jag skulle ta antingen Plexton eller Corsairen faktiskt. Jag känner likadant. Om jag fick välja en så skulle jag nog välja Alltså det känns, just för att de känns så pass pålitliga som de gör. Precis. Och bestandan räcker och blir över. Ja. Och det vet inte. Det ser inga större nackdelar med dem. Och jag gillar inte att, det är tråkigt ibland att vara early adopter på till exempel. Ja, precis. Everest 2. Handen på hjärtat så har ju OCZ ett halvtaskigt track record när det gäller första generationen och första lanseringen av saker. Det är RMA-frekvensen har varit uppe och snuddat väldigt högt. Och det är svårt att släppa det lite. Jag känner ändå att man vill se hur Everest 2 beter sig över tiden här när det börjar komma ut till konsumenter. Precis. Och om det dyker upp några buggar och kanske vänta lite. Som det är i princip först nu som Sandforce 2 är så stabil att man kan tänka sig att ja, precis. Ja. Alltså, jag skulle typ kunna tänka mig att köpa 520. Ja. Alltså, jag hade aldrig för mitt liv köpt en Sandforce 2-baserad enhet, alltså fram tills den här lanserades. Typ, för jag litar inte på den helt enkelt. Men just den här blir känns lite förstörd att hålla blir på liksom, det blir så här, det blir väldigt mycket, alltså det är så mycket snack hela tiden om allting. Och allting, det är så viktigt ändå. Det är ändå ganska, visst att man ska ha mycket backup sådär, men det är så jäkla jobbigt att hålla på och rema såna här grejer när de går sönder. Det är jobbigt. Det är verkligen det. Ja. Ja, du vet ni det. Performance Pro skulle nog vara mitt val. Eller Plexton. Plexton är helt enkelt en Marvel-enhet. Jag gillar Marvels styrkrets för att oavsett firmware så har den visat sig vara generellt väldigt stabil och ge jämn och trevlig prestanda. Förutom typ Intel 510 som har den sämsta skrivprestandan i världshistorien. Vilket är jättelustigt. Ja, men det är nog Intel har gjort någon. Men det gemensamma för de här är att de använder Toshiba Toggle LAN också, eller? Ja, båda de här två gör det i 24 nanometer. Vilket ger dem det här lilla edgen då, helt precis. Enkelt. Båda de här två använder för övrigt samma PCB just det, i grunden. Så det är samma OEM-tillverkare som har byggt dem med största sannolikhet. Fast det sitter olika flashminnen på då, från 128 respektive 256. Så, nu vet du det.
Nu har vi snurrat ut ordentligt om SSD här. Ja, så förhoppningsvis så vet ni ungefär vad ni ska köpa. Och vet ni inte det, läs testet. Ja, ja det vet jag. Det ligger upp på sajten. Ja. Det finns mycket, mycket att läsa där. Ja. Jag har testat chassi. Ja, det har du gjort. Ja. Från Corsair. Mm. Obsidian 550. D. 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 Vad tyckte du om detta? Bra. Bra produkt. Det var en bra produkt, ja. Men var det ett Obsidian? Nej. Nej. Det är inte det. Det är inte ett Obsidian-chassi. Jag är ledsen att säga det. För att det är tråkigt när man släpper en produkt och sätter en stämpel på det som vanligtvis brukar liksom andas kvalitet och ge en viss standard, kan man säga. Man vet ju med sig att 800D, stor del av stridsvagn, ja. 650D, vet jag, är jättepopulär, jättemånga som har köpt. Den är, jag tycker, ett väldigt snyggt chassi som jag fortfarande gillar än idag. 550D ska ju ta det här till någon form av specialnivå då, där vi gör ett chassi som är tyst, helt enkelt. Ja. Det har en lucka för första gången på Obsidian-serien, eller första gången på ett Corsair-chassi överhuvudtaget. Den här luckan är av aluminium. Det ser ganska stilfull ut. Men resten av chassit känns inte riktigt... Obsidian. Det känns inte Obsidian. Just för att man använder stommen från Carbide-serien. Jag gillar faktiskt inte Carbide-serien. Men den här inbuktningen vid moderkortet. Exakt. Där man liksom har sparat utrymme på bredden för att då, ja, för att inte göra den så brett chassit. Man kan fortfarande få in hög kyla. Det är väl lite av poängen också. Precis. Man har sänkt ner moderkortet en centimeter. Exakt. Och, då, och på Carbide-serien hade man då utbuktningar i sidopanelerna. Ja. Då för att kompensera... för det här bortfallet i moderkortspåsen. Vilket finns... var skitfult. Det var skitfult, men det funkade ju. Problemet är att det här de här utbuktningarna finns ju inte då på Obsidian 550D. Och därför blir det väldigt sparsmakat med utrymme på baksidan av moderkortsplåten. Utom de här delarna då som är insänkta. Ja. Och jag tycker att visst att det funkar, men jag känner inte att man ska behöva tänka på en sån sak på ett Obsidian-chassi. Där ska det här utrymmet vara... finnas, det ska vara standard. Ja. Och betalar du 1300 kronor för ett chassi, då ska det fasen vara bra. Alltså, speciellt i midi-tall-storlek. Och det här det är ganska plastigt faktiskt. Så det är ett bra chassi, men alldeles för dyrt. Jag tror att folk skulle vara ganska nöjda med att köpa det, det tror jag. Dock skulle det svida lite för mig att köpa det för 1300 kronor och ha de här små, små missarna hela tiden. Så visst, ta en titt på det, men kika även på andra chassin. NZX H2, P280, eller vad fasen, titta på Fractal Designs Define R3. Den har ju blivit svinbillig nu, den också. Den kanske inte är 100% i den heller. Den har ganska dåligt med utrymme också på baksidan av moderkortsplåten. Ja, men den kostar å andra sidan typ 800 spänn. Ja. Och det är ganska gediget chassi. Alltså det är byggt ganska starkt liksom. Så kan vara värt att kika på det också. Men visst, Obsidian 550D. Jag skulle nog vilja ta en titt på det i butik innan jag gick och köpte det som konsument faktiskt. Just för att se om det är värt de här pengarna som det faktiskt kostar. Precis. Så ja, och med det chassit arbetet så måste jag recensera ännu mer chassin. Ja. För det finns jättemånga chassin som ligger överallt. Men det blir det inte innan påsk. Nej, det blir det inte, för nu är det faktiskt påsk. Ja, det är faktiskt torsdag då. Ja, det är torsdag idag, fast ni hos er är det inte torsdag. Nej, och det kommer antagligen vara fredag när ni ser detta. Men, ja, vi hoppas verkligen att det är så. För annars har världen gått under. Men det är ju 2012, ja, så det är ju dags för det här. Exakt. Lite mer. Jag kommer då, är det ett specifikt datum? Jag har ingen aning, men jag vet att man flyger flygplan mellan hus och rasar. Ja, just det, precis, det där filmen. Ja. Precis. Ja. Och sen så åker man en stor båt på slutet. Ja, just det, precis. Det är ungefär det jag kommer ihåg. Ja. Jävligt dålig film. Ja, det är en av de sämre så här, post-apokalyptik filmerna. Ja, fruktansvärt. Ja. Så det, men jag tänkte så, nästa vecka så kanske vi skulle ha en frågelåda på fredag. Det kan bli så. Det var ett tag sedan vi hade det. Dels för att jag har varit sjuk och dels för att det har varit mycket att göra. Och dels för... Ja. Och vi kan ju klarifiera det här. Kan man säga det på svenska? Nej, det kan man inte göra. Skitsamma. Klargöra. Vi klargöra heter det. Det blir för mycket engelska här ibland. Att vi, frågelådan, vi har som ambition att köra det varannan fredag. Men fredagspanelen är mer att vi gör det varannan. Ja, exakt. Och frågelådan är lite i mån om tid. Precis. För att det var väldigt mycket, faktiskt ganska otrevliga kommentarer förra veckan när det inte blev någon frågelåda. Mm. Och ärligt talat, skärp er, va? Utan vi gör det i mån av tid och vi jobbar mot det, men... Ibland ingen så idé var går det helt enkelt inte att få ihop det. Och bli rage över detta. Nej. Men ja, skicka mejl till oss angående frågor till frågelådan. Ja. fredagspanelen@sweetlockers.com som vanligt. Och vi får in mejlar hela tiden fortfarande, absolut, även när vi inte har frågelådor. Och fortfarande tyvärr många av mejlen lite mer så här, ska jag köpa den här eller den här? Mm. Och vi kommer tyvärr inte svara på dem. Nej. Sorry. Det är därför vi har ett forum. Precis. För folk ska ställa sina frågor där istället. Men ja, vi kanske ses nästa fredag i en frågelåda. Och vi jobbar mot detta. Vi jobbar alltid mot detta, helt enkelt.
Så med det sagt så tänkte vi bara säga glad påsk. Ja, hoppas ni får äta mycket ägg. Ja. Ska du äta ägg? Jag ska äta mycket ägg. Jag älskar ägg. Alltså, jag vet inte hur mycket ägg jag ska äta, men några ägg blir det garanterat. Jag ska måla dem och sen ska jag äta dem. Jag ska inte måla ägg, tror jag. De blir så här, de färgar ju av sig när du skalar dem sen. Ja. Så de blir så här äckligt färgiga. Så smakar det typ måla färg i munnen. Ja, det verkar ju jättebra. Ja. Det är, du älskar alltså måla färg och äta. Du älskar doften av pendeltågsbromsar. Och... Ja. Jag har väldigt konstiga preferenser vad jag tycker om som andra absolut inte tycker om. Ja. Vi kanske ska lämna det där. Jag tror vi lämnar det där. Glad påsk. Och jättetrevlig helg.